Sådär då. Då börjar faktiskt jag mitt skift nu. Det är ovanligt sent, klockan är 18. Idag har jag hållit på och kört hjullastare istället. Vi har jobbat med limträbalkar och börjat med några takstolar på maskinhallen. Så att Alexandra har faktiskt kört lite längre idag, så det var ju jäkligt bra. Maskinen har rullat ändå så att säga. Så det jag ska göra idag är egentligen att hugga klart här. Vi började här igår, så vi har bara kört här i, vi kan säga 2,5 skift blir det ungefär. Det är en liten speciell gallring, lite blandad skog, fläckvis ganska mycket löv, men fläckvis också väldigt bra med gran framförallt. Så det verkar växa bra här. Så det vi ska göra på de här lite mer lövområdena är att försöka hugga fram lite gran, gallra lite hårdare på löv, och så ska vi även jämna ut beståndet lite grann med granen som blir över då, så att säga. Det är ett slinger jag ska köra. Jag tror att det här slingret kommer liksom nå ihop båda vägarna. Vi får se. Annars så blir det ett slinger lite rakt fram här. För till höger om oss, vägen ni ser där eller har sett, är basvägen. Och så vägen som är här till vänster är en stickväg. Så det är som kvar en liten triangel här emellan. Så det är den vi ska hugga ihop då. Det är ganska bra när det är kvar liksom ett slinger på slutet, för då kan man ju göra det lite snyggare, typ att man kör dubbla slinger för att inte behöva göra någon kort stickväg med en massa onödiga korsningar. Så att får man välja, det är inte alltid det går, men då råkar det stämma så här pass bra i slutet. För här har det varit lite olika lutningar på beståndet, så därför valde vi liksom att börja hugga basväg och stickvägar där vi kände att lutningarna varit bra. Och sen har vi liksom fått lösa bestånden emellan då. Sy ihop dem på så bra sätt som möjligt. Så det var faktiskt riktigt bra här med vägsystemet, måste jag säga. Sen ska vi avsluta och hugga upp lite grann vid bilvägen. Vi ska bredda lite där. En liten önskan från markägarna då. Så det blir perfekt. Bra att passa på när man ändå är här. Jag tror att vi får se om jag filmar något imorgon när vi fortsätter. Jag har inte filmat något idag på hjulastarkörningen till vloggen. Men vi kanske filmar lite imorgon om jag får feeling. Det blir väl inget mycket, men ska se om jag kan. Kanske, jag vågar inte lova någonting, men trycka in lite kameran där på snabbspolning. Och så sen kör vi väl i helgen eller imorgon fredag då. När snickarna har åkt hem kan vi köra en liten uppdatering vad som har hänt i veckan. Det här var ju kanske ett konstigt trädval, kan det se ut som. Men det var ju för att kunna ta mig förbi med maskinen. Det blir lite tight annars. Jag tror att här borta ska vi försöka svänga åt andra hållet, så då hade jag kunnat glida in i det där trädet. Då är det bättre att ha en stubbe där på insidan som jag kommer kunna ta stopp mot lite grann. Om jag skulle råka komma för nära. Så det är ett litet knep. Sen har jag ju pratat i någon video här och även kommenterat och fått lite kommentarer. Det ser ju väldigt mycket annorlunda ut på film. För ibland då, när jag sitter och kollar igenom mina egna filmer, då tycker jag själv att jag lämnar grova toppar. Eller att man gallrar lite hårt på vissa ställen. Men på något sätt så gör det sig lite annorlunda ut på kameran.
det liksom ser mycket glesare ut på kameran och träden ser även grövre ut än vad de är. Till exempel det här trädet, jag vet inte hur det syns i kameran, men den här är 55 mm i bröststigen. Så det där är då även ett sånt träd som jag pratat om som man konstigt nog inte får betalt för. För när det är ett sånt här bestånd som ändå är röjt, då har ju liksom de som har röjt har ju valt att lämna vissa stammar som huvudstammar då. Och det blir lite de vi ska prioritera och gallra borta i gallringen. Så har man röjt och lämnar liksom lite för klent, så blir det som väldigt konstigt om vi i skogsmaskinen när vi gallrar ska bara helt blunda för dem. För då ser det ut som att vi har missat dem. Så det är lite, jag är lite helt såld på det där systemet, om man ska kalla det. Det blir lite fel. Så jag hoppas framöver att det kanske blir något bättre på system på sånt där. Jag tycker ju lite grann att om det är klena träd, om det liksom finns i beståndet, då måste vi även kunna få betalt om vi hugger dem. För det är ju liksom, antingen måste man ju trycka bort dem eller hugga dem, eller så är de i vägen, och allt gör ju så att det tar tid. Men vill man inte betala för klena stammar, då skulle det vara ganska enkelt. Då hugger man ju bort, eller då röjer man ju bort alla om man tycker det är klent. Då är de ju varken i vägen eller kostar pengar då, om man nu tycker att det är så. För det är klart, det blir ju dyra stammar, så är det ju. Så det är väl kanske så jag hade velat att det skulle fungera egentligen. Men det är väl ett litet drömscenario kanske. Jag skulle tro att det är ganska många som håller med mig. Här ser ni då nästa. Basvägen är ju när den där björkhögen ligger. Och så sen vägen som är snett till höger, det är ett slinger till en annan stickväg. Så nu måste vi försöka lägga allt virke här åt vänster. Tidigare på den här vägen där jag har huggt nu ska jag faktiskt ta bort den här granen, för den är jäkligt dålig. Den har fått kämpa hela sitt korta liv mot de där björkarna, så att den vart ingen fin. Toppen var väldigt ihoptryckt. Så att den där granen kunde jag ju liksom lägga ner där då, för där har jag ju en basväg. Och den fortsätter ju där. Men den där vägen ni ser där, det är ett slinger. Så dit kan vi inte lägga någon virke, för då kommer skotaren inte komma åt det, och då blir det kvar. Och sådana där missar är ju lätt att göra om man liksom är lite trött eller sitter och tänker på något annat eller vad som helst. Då är det ju väldigt lätt ibland att man liksom, eller väldigt lätt, men det händer att man glömmer bort liksom att man är på ett typ slinger, och så hugger man åt båda håll, och så sen kommer man ju på jäklar, så då får man ju fara tillbaka och lägga över virket igen, dra över det. Det tar ju ganska mycket tid, så man är ju inte jättenöjd när man har råkat gjort det. Men det är ju bra om man kommer på det i tid, så inte skoterchauffören ringer och frågar vad det är för väg, om man har målat fel eller om det ligger fel. Nu är vi faktiskt för första gången på länge ganska nära hem för mig. Jag har haft typ 1,25 timme på jobbet nu i ganska många månader. Och nu har jag bara 15-20 minuter, så att det har ju varit fina 2,5 dagar här då. Man får få lite närmare. Och det är även mer snö. Ni har säkert sett på de andra videorna från tidigare vinter att det har varit betydligt mindre snö än vad det är nu. Och då har det ändå varit plusgrader nu och blåst i typ 4 dagar. Så att det har ju säkert sjunkit ihop med minst 30 centimeter också. Sen har ju vi fått till skördan riktigt bra tycker jag. Ni ser där han kapar. Han matar fort. Vi har fortsatt ställa in honom, så jag är extremt nöjd med hur skördan går nu för tiden. Jag tror aldrig faktiskt att jag, varken gamla skördan eller någon skördare jag haft tidigare har gått så pass bra som den här gör. Och då är det ju både kapen och matningen. Det är väl att den är
tycker den liksom aggressiv. Den går ut med kapen fort. Den liksom känns rapp liksom. Kaphastigheten är väl egentligen samma, kanske kapa lite mer, men det är väl framförallt liksom att från när man avslutar matningen till att kedjan nuddar stammen. Den skillnaden har ju blivit väldigt stor. Nu är det lite krånglig huggning här och så är vi väldigt långt ifrån vägen, så att jag skulle tro att den inte riktigt gör sig rättvisa nu. Ska se om vi kan hugga på något bättre ställe kanske. Sån här körning när man ska sy ihop vägar och på sista fläck, det är väl inte då man är som mest produktiv. Och så är det ju även liksom hur matningsstart liksom, jag tycker den är rapp liksom att börja mata. Den känns aktiv. Har även fått arbetsvarven jäkligt stabila så att den inte dippar. Så jag är otroligt nöjd. Jag ska se om vi någon vecka framöver här kan göra i något bra bestånd, en video där jag försöker liksom hugga på lite grann. Kanske om det är någon klenare slutavverkning eller en gallring där vi ska hugga någon basväg eller någonting. Där vi kan försöka preppa eller maxa maskinens prestanda lite mer. Nu är det som förande sitter. Och så när det är liksom såna här dungar med träd så går det ju såklart inte att köra det här lilla sista. So tall, steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night long. Engines roar like beasts in flight, cutting paths through endless night. Towering oaks shiver and shake as metal monsters are wide awake. Their iron jaws chew what they find, leaving trails of trails behind. Forest machines hum their song, chainsaws buzzing all night long. Engines roar like beasts in flight, cutting paths through endless night. Whisper secrets near and far, gears and cogs make spirits up to par. Nature bows to iron will, yet life. Sådär då, tillbaka. Det var Neo som ringde en sväng. De håller på att planera lite inför morgondagen med skotaren. Den är inne på verkstad. Vi ska gå igenom lite grejer, den är tvättad och så ska de göra stor service och vi ska fixa lite såna här grejer som man ofta skjuter på, men man tänker att det här gör vi sen. Så nu ska han stå inne där både fredag och måndag. Vi hoppas få ut en måndag vid skiftbyte kanske, om det går som tänkt.
Nu ska vi se den här granen om jag kan få till någon bra liksom grej på den här. Så han är jävligt snabb och så är han snabb att hitta kapställen. Ja, det blir svårt när man startar från nollan, men hur som helst, väldigt nöjd med inställningen av maskinen. Framförallt matning, start och kap. Då var vi klar med det här beståndet. Jag ska se om jag kan lyckas få in Hugo med kameran här i hytten. Så ska jag bara visa lite grann på kartan vad jag menar med korsningar och sånt här. Och hur vi liksom försöker lägga upp en gallring om vi får bestämma. För ibland är det liksom lite halvsvårt med basvägar och liksom hur planerarna har gjort hit och dit. Så jag ska visa det här. Ni ser ju kameramannen här framme. Jag ska lura in honom i hytten. Här ser ni då beståndet. Här går det en bilväg och så är det en vändplan där. Här är en väldigt brant backe. Och då är det ju alltså, det här röda är ju liksom områdena. Och de här gula strecken som är här, det är liksom rågångar mot andra markägare. De här är höjdkurvor. Så att om vi byter till den här kartan, då ser ni att det lutar lite grann här, där det är den här färgen. När det är grått så är det ganska plant, och blått då är det blött men ganska plant. Så den här lutar det ganska mycket upp, så att det vi började med här då var att göra en väg längs med bilvägen. Det var vi som tvungen att göra. Vi följde lutningen. Sen högg vi en kantväg här längs med rågången. Och det är väl egentligen här det skiljer lite mot hur vi brukar göra. För om man får välja så brukar vi hellre ha som det gjort här. Här är då vändplan. Och så frågade vi markägaren om vi fick köra över här. Då slapp vi alltså dra det här virket ut som planerarna har gjort hit. För då måste vi köra en himla massa vänder i gallringen. Och det vill man ju undvika för markskador och sånt. Så på många sådana här ställen då skiter man ju i vad planerarna har gjort. För ofta är det sämre faktiskt. Så man gör en helt egen grej. Så det är ju lite sådär. Och ibland har de ju rätt. Men ofta har de ju fel. Så att ja, ofta bryr man sig inte så mycket om det här om man ska vara helt ärlig. Men det man brukar kolla på är de här avläggen då. Så att man lägger av på rätt ställe. Men då frågade man om vi fick köra över här. Så då kunde vi ju då lägga. Nu är kartan lite fel. Det är därför det är liksom huggt ända mot kanten. Men spåren ligger lite fel. Så att det här är de kantväg. Så då kommer skotaren här, backar. Och så backar den dit och börjar lasta. Då slipper vi alltså ha massa korsningar här nere. För de tar ju bort väldigt mycket skog. Så det här är som optimalt liksom om man får välja. Men då igår högg jag längs med här. För det lutar liksom både så och så. Och så följde jag då diket. Och så gjorde jag slingen på andra sidan tillbaka. Så då slapp vi köra över diket också. För då kör ju skotaren dit, det där virket. Och det här virket kör de ju dit. Så att här var vi tyvärr tvungna att ha 2 vägar med liksom en korsning då åt det här hållet. Men då blir det ingen korsning hitåt istället. Så att på det här stället fick vi till det väldigt bra. Och då det här vägen där, det var den vi filmade nu. Så att här vart det liksom dubbelslingor. Och då kan man säga på, vi tar måttstocken här, att här emellan vart det då liksom nästan 50 meter mellan stickvägarna. Så det är otroligt bra. Här borta är det ju, oj. Här borta har vi cirka 40 meter. Det är väl där vi ska ligga, 35-40 meter. Så att ja, man får tänka till lite grann och försöka få det så bra som möjligt. Men huvudregler är liksom att följa terrängen lutningsmässigt. Börja med stick- och basvägar. Och så sen försöka sy ihop det efter bästa förmåga. Och vissa vill ju liksom köra med en kantväg här också. Men som sagt, så gör inte vi. Utan vi kör så här för att få så mycket skog som möjligt kvar. Nu ska jag då gallra lite grann här längs med vägen medan jag väntar på trailer. Så att vi får väl se om vi filmar det eller om vi avslutar här.
Chainsaws buzzing all night long. Engines roar like beasts in flight. Sen är det ju så, kan passa på att surra lite medan vi kör ut. Nu började ju filmen med att vi lyfter bort det här virket, om inte Hugo har klippt bort det. Men man vill ju liksom ofta lyfta bort virket, det som går, i alla fall timmer. Så att man inte kör över och knäcker det. Det är väldigt, skördarna är dock inte gjord liksom för att lyfta virke, så det är lite mixtrigt, men man får försöka. Nu kommer vi då alltså ut på den här gula liksom kantvägen som gick längst med rågången. Och ni ser ju rågången här. Den är väldigt tydlig. Mycket bra. Det är få markägare som har så här tydlig rågång. Och det är ganska tacksamt, för när man hugger på kvällen så här som vi gör. Det är ju nackdel när man kör skift. Att man måste hugga under mörka perioder, så kan det vara liksom mörkt hela skiftet och då ser man inte så mycket. Det är svårt att få en bra uppfattning om vinklar, se rågångar och så dessutom när det är snö. Så då är det väldigt tacksamt när det är så här. Du ser det liksom hur långt fram som helst. Sen vill man ju inte lägga heller. Det bästa vore att lägga en väg liksom längs med rågången, men det får man inte göra, för ofta är det lite sån här rågångsrösen och pinnar och grejer, så att man ska ju helst inte köra liksom i rågångarna. Det här var ju liksom en gränspuck. Nu körde vi kanske 1,5-2 meter in från rågången då. Och det var väl egentligen för att det lutade lite grann, så vi valde att göra så istället för att ta bort en himla massa träd. Sån här skog, gran, det är ju solklart och gallra vintertid tycker jag. Så att det är fruset i marken, man får inte massa körskador som man kör sönder rötterna. Och det är såna här bestånd, det kan vara liksom att man kanske inte gör de precis allra smalaste vägarna överallt. Just för att man inte ska vara liksom och nagga på rötterna då. Nu ska jag bredda här på andra sidan. Jag ska kolla. Här är en snitsel. Jag ska kolla om det är någon längre ner. Jag skulle gallra mellan första och andra snitseln och så sen mellan tredje och fjärde. Så det är ju tydligt och lätt att förstå. Ja, det verkar ju inte vara någon snitsel här längre ner, vad jag kan se. För det var, här verkar det i början myr och det var liksom vid myren, så att då ska vi köra upp och kolla också så att det stämmer åt andra hållet. Det är lite tråkigt om man börjar hugga först och sen inser man att det var mellan fel snitslar. Här har vi andra snitseln. Nu ska vi bara se så att vi hittar snitsel 3 och 4 och så hugger vi på vägen ner. Då blir det ju helt rätt. Forest machines hum their song. Chainsaws buzzing all night long. Engines roar like beasts in flight. Här har vi 3:an. Och fjärde snitsen är där uppe. Så det var ju väldigt, väldigt bra. Då hugger vi på vägen ner helt enkelt.
Kan ta bort den här då. Var lite sjuk. Sen är det en väldigt brant backe här så att det är ganska bra tror jag att vi får köra lite upp och ner här. Riva upp den lite. Sen är det ju en grej som jag faktiskt har tänkt på alla år man har kört skogsmaskin. Innan man börjar köra hjullastare, eller ja, börjar köra, men innan vi nu har en hjullastare och ploga med, så är det ju väldigt irriterande när det är plogat, till exempel som här, att de har liksom vikt ut och gjort en snöhög här av någon anledning. För då blir det extremt höga stubbar vid när man ska avverka. Man kan liksom inte trycka ner aggregatet genom snöhögarna. Så det är ju någonting man, när man kör skogsmaskin, liksom önskar att de som plogar kan tänka på. Typ där det ska vara ett avlägg. Nu är det ju inte alla gånger liksom de som skottar har fått veta hur avverkningen ser ut, men det hade ju verkligen underlättat för alla parter tror jag, om det hade framgått mer sån information till de som ska ta upp vägarna och underhålla dem. Avlägg, vändplaner, liksom ofta hugger man ju runt en vändplan. Och snön måste ju ta vägen någonstans. Så att det går inte att trolla heller, men här var ju önskemålet bara liksom, som jag sa tidigare, gallra bort lite löv, glesa upp lite grann, tunna ut skogen lite, speciellt det som liksom hänger ut i vägen. Gallra egentligen lite det man når från vägen. Sån här uppdrag är ju lite roligt tycker jag ändå, man får snygga till lite. Och sen nu kan man ju få fram lite mer prestation i grejerna, liksom kapacitet. Det går bra. Från man liksom slutar släppa matningsknappen till att man släpper kapen är ju väldigt viktig tid. Och den tycker jag vi har fått till väldigt bra. En grej jag skulle säga tidigare som jag tror att jag missade att säga, jag började svamla om något annat, det är, nu har vi då varit utan kojan ett tag. Anledning är att den här vägen som vi är på nu är inte plogad med en YPV vikplog, kan jag säga. Ni ser ju kanterna, de är ju sylvassa liksom. Och sen nu är det lite minusgrader tror jag, men igår var det plus och det är väl en 10 centimeter modd kvar i vägen. Och det är för att den här vägen var tydligen skottad med en planeringsskopa. Vilket inte är okej. Det blir inte bra. Det blir kvar massa snö i vägen och sen blev det jävligt glatt. Alltså det var så halt så att när vi trailade in hit med skördan så tog vi oss kanske 400 meter så att vi fick ju lasta av. Trailen gled ju bara och så fick vi hjula. Och då var det ingen idé att köra hit kojan då, eftersom att det var så pass litet område. Men det är fortfarande irriterande för oss liksom, att det blir så när vägen inte är ordentligt plogad som det är sagt, så får inte vi hit grejerna. Och det gör det lite omständigt för oss med tankning, AdBlue, sågkedjeolja, skruvning. Och för ni som inte är van att ha en koja, att ni bara har bilar, då har ni alla grejer på bilarna och så, men
Men vi som alltid har kojan, vi är inte riktigt preppade för det. Och självklart ibland så är det liksom för små ställen, det vet man ju på förhand att man inte kan ta kojan. Eller att det kan vara något special, men nu när vi hade liksom planerat för att ta hit den och inte kunde, så var det lite strul då. Och så flytten hit var ju typ, inte vet jag, 12 mil kanske. Så att det är verkligen från ena sidan stan till andra. Så då blir det lite grejer. Ni kanske ser att det är en flerträdsfjäder som hänger där på andra sidan. Det är några bultar som har lossnat till matavallskåpan här. Ni ser kanske den verkar lite lös. Och så har vi en slang till flerträdshanteringen som är väldigt nött, såg vi. Så det är bara be till gudarna att inte den far nu sista timmarna. Så sådana grejer kan det ju vara ibland. Så det jag kommer göra nu är ju att flytta till nya stället. Och då står kojan redan där då, för de fick köra han dit istället. Så då kommer jag börja med att tanka upp maskinen då, och så fixa de här små grejerna som har uppkommit. Det är lika bra att liksom göra det direkt, annars blir det väldigt lätt att man skjuter på det. Och ibland är det liksom bra att skjuta på grejer. Det var ju som häromdagen, då visste vi liksom att vi skulle flytta någon gång senare. Och då, det var många små flyttar. Vi hade bara en objekt som bara tog inte ens ett skift, liksom 3-4 stycken på rad. Och då är det ju ganska lätt att en av de trailerflyttarna kanske inte stämmer exakt. Så det blir lite väntetid. Så vet man om att det kan liksom finnas risk för det, då kan det ju vara smart att spara på sig lite sådana skruvningsgrejer, så får man det effektivt hela vägen. Man hugger hela tiden, och så när man försöker planera in flytten men det kanske inte går, kanske missstämmer på 2 timmar, ja, men då har man ändå den där skruvningen som man annars hade gjort, även om man inte skulle flytta då. Så det är mycket sådana här planeringsgrejer, det går ju stor skillnad. Den här är till exempel 40 i brösthöjd, alltså 40 millimeter. .46 för att vara exakt. Det var mest troligt ännu mindre, men knivarna stänger bara till det. Skulle gissa att den såg lite grövre ut på film kanske. Framme vid snitsel nummer 3, eller om man räknar uppifrån nummer 2. Så då ska vi lugna oss lite här. Fastnar till och med bilen här idag. Ja, nu är det mellan snitslingarna, men här ser jag en riktig stygging. Som var frisk, så då kan vi passa på att få ut ett. Ja, nu var den inte frisk, såg jag, nästan. Få ut ett timmer där. Här ser vi en till som inte är frisk.
Den där har varit ju 2 timmar nu liksom, så den där var ju bra att ta i tid. Man såg att den hade en skada nere vid roten. Så den där hade mest roligt om den hade stått i något år till fått röta då. Då snitsel nummer 2, så då är det mellan 2:an och 1:an ska vi hugga lite. Här var det röta. Det är ganska vanligt på vägträd. De får väl lätt hänt skador vid plogning och sånt där. Kanske när de byggde vägen, jag vet. De står lite utsatt till. Det är även väldigt vanligt att man sågar slatt när man hugger nära vägen så här, för att det blir på liksom att det dammar eller att det far in grus liksom i stammarna. Det blir som smygslött väldigt lätt. Även om man inte är ner i marken då. Här ser ni en skada, kanske ska se vad det står på, 2,79. Nästan 3 meter upp. Där är det väl någonting som har tagit i typ. Typ en breddningsvinge på en plog då. Eller något. Där kändes det som att vi var... Ja, här ser ni vad jag pratar om. Där är någon stubben syns, men där ser ni stubben. Jag har inte kapat i marken, utan där var det liksom någonting i trädet som gjorde så att det vart slött. Jag tror dock att vi kan hugga klart med den här kedjan. Den vart inte allt för slö. Det känns onödigt att ha på en ny när det är 30 meter kvar. Och så kan det bli att det kommer ett likadant träd. Nu ska vi se, det är ju ritat avlägg här nere. Det blir väl inte helt bra kanske. Men vi måste nästan ha ett avlägg. Vi får se om vi hugger det här eller om vi kör en bit ner. Jag kan inte säga faktiskt. Jag ska fara och kolla hur det såg ut där på myren. Om det var bättre läge där. Slipper vi ta bort så mycket skog här. Det där är som ett
vanligt problem. Men, och här är ju då rågången, så här är ju en annan markägare. Så att här hade vi ju kunnat lägga av, men vi får ju absolut inte skada skogen som är på andra sidan här. Så vi får se om vi tar avlägget här lite längre fram. Men nu tror jag att drönarmannen, som jag kallar han, Hugo, vill åka hem. Kameragubben, kalla vad ni vill. Så att jag tror att vi avslutar den här söndagsfilmen här. Roaring through the pines so tall, steel giants answering nature's call, tearing through the woods with might, underneath the moon's soft light.